Den på vårdkvaliteten. Här sitter jag med Ola Laurisson alltså. Det är skithäftigt. Han är ju sån där GI-guru då. Vad är en GI? Ja, alltså det handlar ju om att äta på ett sätt så blodsockerkurvan och hormonproduktionen kommer i balans. Det är egentligen. Så det är hormoner? Ja, det är det allra högsta grad. Som jag. Ja, och killar. Och för alla. Det är jävla för oss alla i allra högsta grad. Men vad är GI då? Är det sån här som LCHF då? Eller vad är det för något? Nej, det skulle jag inte påstå, utan det handlar om att välja rätt sorts kolhydrater. Det vi äter i protein och fett och kolhydrater som innehåller energi. Och GI syftar just på kolhydraterna, att det ska vara hög kvalitet där vi undviker de här topparna i blodsocker och dalarna också. Hur gör man det? Ja, det gör man genom att äta förståndigt, och GI-värdet är just ett mått på hur snabbt maten bryts ner och hur det påverkar blodsockret. Så tanken är att man ska äta mat med lågt GI som ger en jämn blodsockerkurva. Men hur sjutton ska man veta det här då? Det låter skitsvårt. Ja, nej, det är inte särskilt svårt, utan som utgångspunkt kan vi ha att vi ska undvika mat som är alltför raffinerad. Så att om du tänker socker, vitt raffinerat vanligt socker eller vetemjöl som är väldigt processat, förädlat, det har högt GI. Men om man tänker en mer oraffinerad produkt som tar matvete eller dinkel, och ofta där man har kvar skalet, då tar det längre tid för kroppen att bryta ner det, och då får det automatiskt också ett lägre GI. Och då får alltså det här kroppen då jobba mer då? Ja, så det går åt mer energi när man äter också? Eller? Det gör det också faktiskt, men sen innehåller det också ofta mer fiber och mineraler som kommer i det där med liksom de oraffinerade produkterna. Men just i det här fallet så innebär det då att det tar längre tid. Det är inte bara att det är jobbigare för kroppen och man gör av med energi, utan också att det tar längre tid för kroppen att tillgodogöra sig energin. Och det är det som ger en jämnare blodsockerkurva. Kan man äta potatis då? Ja, det kan man göra. Så kokt potatis i sig. Kokt potatis har egentligen ganska högt GI, men koncentrationen av kolhydrater är relativt låg. Så att för att få en väldigt stor påverkan på blodsockret, alltså det vi vill undvika, då bör man äta mycket. Och de allra flesta av oss äter inte så mycket. Så om du äter en eller två potatisar så är det absolut okej. Till och med väldigt bra livsmedel. Ja, men det låter fantastiskt. Det ser bra. Det är helt otroligt. Men sen då, om jag nu har gått upp den här 20 så är det januari då. Man ska bara träna och hålla på då. Vad är det jag ska tänka på då? Hur ska jag bli av med de där kilorna? Jag tycker att om man ska följa det här för att gå ner i vikt, då kan man skruva åt tankarna lite grann. Och då kan man under några veckors tid faktiskt dra ner på kolhydratsintaget ganska strikt. Det kan vara ett sätt att komma igång. Och det innebär då att vi äter mer grönsaker och proteinrika livsmedel, alltså fisk och kött och kyckling. Men också tillåter oss att äta fett som ofta kommer med det proteinrika. Men under de här veckorna kan man vara ganska strikt med kolhydrater. Så det är liksom lite? Ja, man kan testa det då. Ja. Och det kan vara en ingång för att få en reaktion i kroppen. För vad som händer är att vi då tömmer kroppens sockerreserv. Det heter glukos och glykogen. Och när vi gör det, då tvingar vi kroppen också komma igång med fettförbränning på ett annat sätt. Vad är socker egentligen? Så länge sedan då existerade inte sockerdebatten. Vi pratade bara om att undvika fett i maten. Vilket kan i vissa fall leda fel om man ersätter fettet med socker och modifierad stärkelse som man gjorde då för 10 år sedan. Och det var när jag lärde mig hur kroppen faktiskt fungerar som jag själv gick ner mycket i vikt och bestämde mig för att viga mitt liv åt de här frågorna. Så det var det som var ingången för mig, och då skrev jag en bok om hur jag hade lyckats. Så den kommer jag kalla Gå ner i vikt med GI-metoden. Och det var alldeles nytt då i Sverige och fick väldigt mycket uppmärksamhet. Och sen dess så har jag jobbat på heltid med kost och skrivit böcker och jobbat för att hjälpa andra faktiskt. Så då började du den här GI-julen alltså?
Ja, jag blev väl det då. Det var inte min titel på något sätt. Men det dök upp medan jag ganska tidigt en löpsedel i någon kvällstidning där det stod GI Guru. Och det hade jag aldrig riktigt tänkt på själv då. Men den etiketten har jag Men nu då? Vad är det vi sysslar med nu? Är det 5-2 har jag hört? Ja, nej, men jag är ju intresserad överhuvudtaget vad som händer när vi äter och när vi dricker. Vad är bra, vad är mindre bra och hur påverkar det oss på olika sätt. Och jag är ju väldigt nyfiken om det, så därför vill jag testa alla möjliga metoder. Och det dyker upp många nya rubriker, löpsedlar och förkortningar och bokstavskombinationer. 5.2 är en som blev väldigt uppmärksammad för drygt ett år sedan. Och det går ut på att man då korttidsfastar, undviker mat under en kort tid, ska jag säga. Och det är intressant, jätteintressant, och det händer väldigt mycket i kroppen och också i hjärnan faktiskt. Så det kan vara en bra metod för många. Har du gjort det? Jag har testat det, absolut. Och jag har borrat mig ner i det där och tog väldigt djuplådande faktiskt. Jag har massor med blodprover och testat vad det har för effekt. Vad hade du för effekt? Ja, det har effekt på olika sätt. Alltså i kroppen kan man säga att dels låter man cellerna vila lite grann, och det kan ha en positiv effekt. De allra flesta av oss har ju en tendens att äta ganska ofta, mycket, och det är bra på många sätt, men samtidigt så är det viktigt att kroppen ibland får vila. Vi är egentligen inte genetiskt skapade för att hela tiden ligga med foten på gaspedalen. Det stressar kroppen och kan faktiskt öka risken för vissa cancerformer genom att påverka också andra hormoner, något som heter IGF-1 som man nämner i det här sammanhanget. Så det är det ena. Det andra är att hjärnan faktiskt påverkas på olika sätt. Bland annat hjärnans minnescentrum som heter hippocampus. Och det tycker jag är intressant. Man gör mycket forskning kring det här idag. Det är fortfarande tidigt och då allt för långtgående slutsatser, men det finns kopplingar mellan man forskar på demens, Alzheimer och om det kan ha positiva effekter att korttidsfasta, och allt pekar på det. Det är revolutionerande om man också kan bekräfta det. Det låter ju faktiskt helt naturligt. Vi är ju stenåldersmänniskor. Och då gjorde vi ju därför. Ja. Vi hittar inte mat hela tiden. Nej, men så är det, och det är också därför som vi har en förmåga att lagra energi i kroppen förstås. Och det gör vi lämpligen som fett. Här då? Ja, på magen. På magen överallt. Inne i kroppen också. Och skälet till att vi lagrar det som fett är att fett är det som innehåller mest energi per enhet, per gram. Och då är det praktiskt för stenåldersmänniskan att lagra energi som fett. Men för oss som alltid har mat omkring oss så skulle vi kanske föredra att laga det som protein och muskler istället. Men så är det inte. Det är som av en händelse nära till hans. Den här boken har jag gett ut tillsammans med min kollega Marlene Gustafsson. Boken heter då Gröna soppor och smoothie balls. Och smoothie balls är matiga smoothies. Kan en använda den när en äter då 5.2 och sådär också? Det kan man absolut göra. Det som är fördelen med alla de här sopporna och smoothiesen är ju att de är väldigt näringstäta men kalorifattiga. Och det är ju generellt sett grönsaker. Och de här är helvegetariska, vegan till och med, och utan gluten och helt utan laktos. Och det är ganska... Men det där är ju så det är en fantastisk... Ja, kanske jag ska börja med då. Till nya året då. Ja, det kan du testa. Det här är ju också perfekt om man då vill göra en så kallad detox. Känner att man vill rensa kroppen efter julens excesser. Men hörru det här var ju skittrevligt. Visst var det lätt? Ja. Och då får jag tacka så hemskt mycket för det här. Och sen säger vi hej då. Hej då. Ha det bra. Häng med.